Speciell vanilj. Och de har olika. Ja, det kan man göra. Jag kommer undvika det med en fas. Va? Den här är lite mer blandning. Får man det? Det vet jag inte. Det var så på slutet. Och de har olika. Äta pajen utan starka såser. Vilka det är. Jag gillar lyckliga saker. Vi har 3 olika. Speciell vanilj chili. En riktigt gammal mumin. Jag vill då framhålla att jag tänkte inte så mycket på. Nej, så var det säkert. Jag tänkte på örat. Det såg stabilt ut. Du kunde ha tagit den där i. Ja, vilken är vilken? Är det här kaffe eller det där? Där är kaffe. Det här känns som tid. Jaha, okej. Du har helt rätt. Du är så klok, Björn. Klockbjörn. Spänna ryggen och magen. Sträcker sig sådär långt. Många tror det, men nej. Det är den frukten, men det är ganska. Ja, det kan man göra. Från lite. Ännu mer. Framförallt just det där man tänker så här. Men det är